والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. يفوز تمر إمام ابن كثير رحمه الله قصص الأنبياء och ikväll kommer vi ta om profeten Daniel alayhi salam och profeten Uzair alayhi salam. Därefter återstår enbart tre profeter som vi kommer att tala om. Det är Zakaria och Yahya och Isa ibn Mariam sallallahu alaihi wasallam. Därefter är vi klara med den här boken, det är Qasas al-Anbiya. Och då är det planerat inshallah att vi fortsätter med Imam al-Dhahabis bok Sir A'lam al-Nubala. Och då kommer vi först och främst tala om profeten Sahaba radhiyallahu anhum, från Abu Bakr till den sista han nämner. Men det finns chans att vi däremellan gör ett litet avbräck med biografier och börjar gå igenom Imam al-Albanis bok rahimahullah, Jilbab al-Mar'a al-Muslima, det vill säga kvinnans hijab och klädsel, hur den ska se ut. Alltså det är någonting som är viktigt inte bara för kvinnorna utan även för männen som har sina fruar och liknande, hur de ska beordra sina fruar, systrar, mödrar att ta på sig rätt klädsel. Så om det är någonting ni tycker låter positivt och om ni är för det så kör vi på det, annars så går vi direkt över till Sir Al-Alam Nubala. Så om man nu skulle ställa frågan, är ni intresserade av att gå igenom den här boken med hijab? Det är positivt. Jättebra. Men först går vi igenom profeten Daniel alayhi salam. Abu Al-Aliya rahimahullah, en av stortabi'un och korantolkarna, även student och elev till Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, berättar att när vi hade erövrat Tustar, och Tustar är en stad i Persien, hittade vi en säng, och på den här sängen låg en död man, och vid ens huvud fanns en bok, en mushaf, en bok alltså. Så vi tog boken och tog den till Omar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Vi tog boken från hans huvud och gav den till Omar. Och Omar i sin tur kallade på Kaab. Kaab rahimahullah översatte då boken till arabiska. Så boken och skriften var alltså inte på arabiska, utan Kaab började läsa i boken och började översätta den till det arabiska språket. Jag är, den säger han, den första araben som läste den här boken. Och jag läste den som jag läser Koranen. Och jag läste. Så jag frågade Abu Aliya, vad stod i den här boken? Den här boken som du hittade vid den här döde mannens huvud, vad stod det i den? Han sa, det stod om era liv, om ert språk och vad som kommer att hända er. Det stod om era liv, om ert språk och om era angelägenheter rent allmänt och vad som kommer att hända er. Då sa jag, vad gjorde ni med mannen? Det sen den döde mannen som låg på sängen. Då sa han att den dagen grävde vi 13 gravar. Det säger 13 grupper. Därefter sa han, när det var natt, begravde vi den här mannen i en av gravarna. Och därefter fyllde vi igen alla andra gravar, så att människorna inte skulle veta i vilken grav mannen var begravd i. Så jag frågade honom, vilken nytta hade människorna av den här mannen? Så den här mannen har legat nu på den här sängen ganska lång tid. Varför är han inte begravd? Varför är han ute på en säng? Då sa han rahimahullah att när det rådde torka så tog de ut sängen under bar himmel. Och på så sätt lät Allah tabaraka wa ta'ala regnet falla som en välsignelse över folket. të thërë honëm vendon në amanën. Këse veme në amanën ju hitët pësengën, ligëndës, e dërë. Të sohan, të të ërë, e në manë binam në Daniela. E në manë binam në Daniela. Të thërë honëm, hulenjë haran lega dërë. Hulenjë haran lega dërë. Rësohan, unë e thërë të të hunë rëhë. Hon läget på sängen. Så frågade honom, hade han inte förändrats, det vill säga hade inte hans kropp förändrats, ruttnat och liknande? Sa han nej, förutom ett par hårstrån i nacken. Därefter sa han rahimahullah att profeters kroppar varken ruttnar eller äts av rovdjur. Profeters kroppar varken ruttnar eller äts av rovdjur. Hela den här kedjan är så autentisk. Hur sahaba radhiyallahu anhum, när de kom in i Persien, i den här staden, så hittade de en död man på en säng och vid huvudet har en bok. Den här boken är förmodligen, alla vet bättre, en bok som uppenbarades för den här profeten Daniel a.s. Och i den stod det alltså om just sahabas, eller kanske till och med muslimernas liv, språk och angelägenheter och vad som kommer att hända i framtiden. Imam Ibn Kathir rahimahullah säger att om det är så att den här mannen legat där i 300 år, då är han inte profet utan en rättfärdig man. Vad är beviset för detta? Det är en åsikt. Precis. Det vill säga så Ibn Kathir rahimahullah att om det är så att den här mannen har legat 300 år död från att sahabar hittat honom, så betyder att han inte var en profet utan en rättfärdig man. Varför? Eftersom profeten Isa sa det finns ingen profet mellan mig och Isa. Och tidsperioden mellan Muhammad och Isa är enligt vissa ulama 400 år, enligt vissa ulama 500 år, vissa 700 år och så vidare. Men absolut inte 300 år eller mindre. Så de lärare som säger att det är 300 år mellan hans död och att sahaba hittar honom, de säger att det är ingen profet utan en rättfärdig man. Men om vi tittar på andra uttalanden så ser vi att det behöver inte vara exakt 300 år. Utan detta för att det har rapporterats autentiskt från flera av sahaba och salaf att Daniel hade en näsa som var lika lång som en arm. Vad innebär det här? Om hans näsa var en arms längd lång, att han var stor. Lite stor eller mycket stor? Mycket stor. Och en annan rapportering visar av salaf att han var en shibr, det vill säga avståndet mellan lillfingret och tummen. Så baserat på detta säger Imam Kathir rahimahullah, så betyder det att profeten Daniel a.s. var alltså en av de tidigare profeterna. Bland de tidigare profeterna som var stora i kroppsbyggnaden. Där vi vet att profeten Islam hur lång han var och att människorna därefter har bara krympt till dess att de har uppnått den längden som de har idag. Så om det är så att han har levt 300 år efter att sahaba hittat honom, då vet jag att han är vad? Rättfärdig man och inte profet. Och om vi tar hänsyn till hans utseende så finns det stor chans i Imam Ibn Kathir rahimahullah att han är en profet, men en av de riktigt äldre profeterna som exempelvis från Nuhs tid, eller Salihs tid, eller Huds tid och så vidare. Vad kommer just de 300 åren ifrån? Det vet man inte. Kanske har de frågat människorna i den staden, i den byn, hur länge har den här människan legat död? Så de kan få sagt 300 år. Därefter nämner rahimahullah en annan autentisk rapportering från Abu Burda. Abu Burda är alltså Abu Musa al-Ash'ari son. En av salaf rahimahullah sa att jag såg hur Abu Burda hade en ring på ett av sina fingrar. Och i den här ringen så var 2 lejon graverade. Och de slickade en man i mitten och mellan sig. Så 2 lejon och i mitten finns en man. Så jag frågade honom varför den här ringen ifrån. So Sohan at Musa al-Ash'ari. So hoe fik Abu Musa al-Ash'ari naar ringen? Han fik den här ringen just när de var på det här stället i Persien. När de skulle begrava den här mannen så tog Abu Musa al-Ash'ari hans ring. Därefter frågade han folket i den här staden, i den här byn, att vad betyder den här ringen? Vad är syftet med den här ringen där två lejon slickar en person som är mellan dem? Så sa de att när mannen levde, när han var en pojke, innan han föddes och precis då han ska födas, så kungen som fanns i det här landet hade sina spåmän, sina astrologer och så vidare. Och de hade förutsatt att i natt föds en person som kommer få ditt rike att falla. Så det beordrar han typ att alla ska dödas, eller åtminstone att när pojken skulle dödas om man nu visste exakt vem det var. Men just den här pojken som hade fötts kastades till lejon. Därför de befarade att den här pojken, det är just den här pojken som kommer att orsaka rikets fall. Så de tog det här lilla pojket, den här lilla pojken, det här lilla barnet och kastade till lejonen. Men varken lejonen eller någon annan skadade det här barnet, utan tvärtom, de började slicka barnet och ta hand om det. Därefter kom barnets moder och hittade pojken med lejonen, och hon tog barnet då, och barnet kom tryggt hem och mannen blev profet och så vidare. Den här mannen senare, det vill säga profeten Daniel a.s. som en tacksägelse till Allah ta'ala lät att man graverar i ens ring två lejon som slickar honom. Och här kommer en fråga. Hur kan den här profeten a.s. tillåta att man gör en bild? Antingen är det kanske otydligt, eller så kanske det är sharia det var tillåtet. Imam Ibn Kathir, de lärda säger att detta här kan ha varit på så sätt att det var tillåtet i deras sharia. Det kan vara tillåtet i deras sharia att göra de här typer av bilder. Därför som vi vet att fram till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam så var det tillåtet för en person att göra sujud till en annan person som en hälsning. Inte dyrkan utan som en hälsning. Vi vet exempelvis att profeten Yusufs familj gjorde sujud till profeten Yusuf. Och vi känner även till den här rapporteringen att när Mariam var gravid och hennes syster var gravid, och vem är hennes syster moder till? Yahya. Så säger Yahyas moder som bär på Yahya att min son gör nu sujud till barnet i din mage. Det säger Yahya sujud till vem? Till Isa. Utav dyrkan, utav hälsning. Hälsning. Sen blev det alltså avskaffat med Muhammad sallallahu alaihi wasallam på så sätt att när en av sahaba kom från Sham och gjorde sujud till profeten a.s. så sa profeten a.s. det där är inte tillåtet. Och om det är beordrat en människa gör sujud till en annan människa, så är det beordrat hustrun gör sujud för mannen. Men i vår sharia är så inte tillåtet för en människa att göra sujud till någon annan än Allah. Så det kan vara möjligt att i deras sharia så var det tillåtet att göra dessa bilder, men med Muhammeds sharia sallallahu alaihi wasallam så avskaffades den här handlingen och den är så förbjuden. Och därför säger profeten islam att till de som får de värsta straffen på domedagen är så de som gör bilder. Så på så sätt har vi tagit profeten Daniel alaihi salam. Det är en kort historia, nämns inte alls mycket. Och nämns inte av profeten sallallahu alaihi wasallam heller, utan från sahaba och resten av salaf. Förra gången vi talade om Sulaiman så frågade han det här trädet, vad heter du? Det sista trädet, vad så trädet då? Förstörelse. Och när profeten Sulaiman alaihi salam frågar det här trädet, vad kommer du förstöra, så säger han vad? Ha? Nej. Staden, vilken stad? Efter Sulaimans död a.s. så börjar Jerusalem och de närliggande områdena försiktigt att tappa mark på så sätt att nu kommer helt plötsligt romarna persen och andra makter utifrån som ödelägger Israel, Jerusalem och så vidare. Så när profeten Sulaiman dör så nämner Imam Kathir rahimahullah ett kort kapitel om hur Jerusalem faller. Om hur Jerusalem faller. Och det är då när olika kuffar från andra närliggande områden kom in i Jerusalem, kom in i Palestina och Israel och förstör och dödar det de kommer över. Vid det här tillfället, nämner Imam Kathir rahimahullah, försvinner även Torah. Torah, boken som Allah tabaraka wa ta'ala sände ner till profeten Musa a.s. även den försvinner. På så sätt kuffar tog den, förstörde den och liknande. När den försvann så kom det en man som vid Allahs hjälp och nåd hade memorerat hela Torah. Så han läste upp den för israeliterna och israeliterna skrev ner den. Och den här mannen heter vad? Den här mannen heter Uzair. Den här mannen heter Uzair. Imam Ibn Kathir rahimahullah åsikten är att Uzair var en israelitisk profet. Den kändaste åsikten är att Uzair är en israelitisk profet. Så observera, israeliterna här lider nederlag. Folk slaktar dem, dödar dem. Till och med deras skrift har försvunnit. Då kommer den här mannen, den här profeten, och läser upp hela Torah från minnet. Och israeliterna skriver ner. När israeliterna ser detta här så blir de förvånade. Och de säger, när Musa kom med Torah till oss så kom han med vad? Kom han med vad? Han kom med en skrift. Men den här mannen rör ingen skrift. Han kom med Torah från minnet. Alltså är han större på det här viset än vem? Än Musa. För därför Musa behövde en skrift. Men alltså Uzair kom med minne. Läser upp hela Torah utan till. Och dessa israeliter, eller vissa av dem gick så pass i överdrift att de sa Uzair är Allahs son. Härifrån kommer den här lögnen från judarna att Uzair är Allahs son. Och kallar till Yahud Uzair ibn Allah. Och judarna säger Uzair är Allahs son. Men som Imam Kathir rahimahullah sa, det var inte alla israeliter som sa detta här. Det var inte alla israeliter. Det fanns israeliter som sa att Uzair är Allahs son, men inte alla. Och därför nämner vissa ulama i sina tafasir, när de nämner en förklaring till den här versen, nämligen att det var inte alla israeliter som trodde och ansåg att Uzair var Allahs son. Men det fanns vissa grupper som gjorde det. Dessa israeliter att tro att Uzair är Allahs son. Att han hade memorerat Torah utan till och därefter läst upp den för israeliterna. Finns de idag? Vet det. Till sist nämner rahimahullah, och även om Uzair finns inte mycket. Han nämner en hadith som rapporteras i Al-Bukhari och Muslim. Hur profeten sallallahu alaihi wasallam berättade, profet som slog sig ner för att vila. Och rätt som det var så blev stucken eller biten av en myra. Och den här profeten blev då arg och beordrade att hela myrstacken bränns. Och den brändes. Han dödade inte bara en myra utan alla. Då sades det till den här mannen, till den här profeten, om du ändå endast hade dödat en myra. Inte alla, för det var inte alla myror som betade utan endast en myra. Flera av salaf rahimahullah sa, den här profeten var vilken profet? Uzair. Flera av salaf rahimahullah, som Mujahid, Al-Hassan al-Basri och andra, sa att den här profeten som nämns i Sahih Muslim, som brände myrstacken, var profeten Uzair. Här finns en fråga som kan dyka upp. Hur dödade Uzair a.s. myrorna? and branded them. Samtidig som vi känner till hadithen att när Ali radhiyallahu anhu dödade och brände dessa rafida som sa att Ali är Allah, hur straffade Ali dem? Han brände dem på bål. När Ibn Abbas såg det så sa han, hade jag varit du hade jag inte dödat dem så. Jag hade inte bränt dem på annat sätt. Då frågade Ali Ibn Abbas, varför det? Varför du inte bränt dem? Då sa Ibn Abbas att vi har hört Allahs sändebud sallallahu alaihi wasallam säga, straffa inte med Allahs straff, nämligen elden. Straffa inte med Allahs straff, det vill säga elden. För detta vet vi att det inte är tillåtet att straffa med elden. Eller hur? Klart tydligt. Så hur förklarar vi den här profetens handling där han bränner en hel myrstack och dödar de här djuren med eld? Jag får inte samma dom för en människa som på ett djur. Imam Nawawi rahimahullah säger i sin förklaring Sahih Muslim att detta var förmodligen inte förbjudet i deras sharia. Det var förmodligen inte förbjudet i deras sharia. Därför någon kan komma nu med det här beviset och säga att den här hadithen utgör ett bevis att man får bränna exempelvis folk eller djur till döds. Men Imam Nawawi rahimahullah säger nej, det betyder inte alls. För det kan betyda att just den här handlingen, det här sättet straffa på, det sättet bränna, var tillåtet för den här profeten och deras sharia. Men det avskaffades därefter med profeten Muhammad sharia sallallahu alaihi wasallam, då han förbjöd att man straffar med elden. Klart tydligt. Det är så om profeten Uzair alaihi salam, och nästa vecka kommer det handla om profeten Zakaria. Och Allah tabaraka wa ta'ala bättre. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad och alla alihi och sahbihi.